Så. Server browser, vad heter den då? Nej, men jag invitade dig. Det var, det är fan snyggt alltså. Kom in. Jag kommer in, jag kommer in. Ta lugnt. Stay close nu, Daniel. Oh jävlar, det är som i riktiga livet. Vänta, jag måste ha en snus. Oh my god. Holy shit. Jag kommer skita på mig alltså. Usch. Så kommer du fram till mig och bara stirrar. Hör du, du får ju byta spel på Twitch. Har jag gjort det? Fanns det här spelet? Götte, vatten 11-04:30 festen för mig igår i morse. Jävligt sliten, men hoppa på det igen. Såg så gott ut med svin och bärs. Jag tror vi ska in här. A single soul is not enough. Så vi går in två då. Oh! Hör du klickljudet? Oh! Nu händer någonting. Ja, jag ser ingenting. Det är så suddigt. Oh. Oh jävlar! Fan, du ser rätt cool ut. Oh, är jag också sån här white dude? Nej, du är en tjej. Fan. Fan, du, nej, men fan vad snyggt det är alltså. Ja, det här var ju sjukt snyggt. Okej, ficklampa på den. Left click. På vad? Left click. Jag saknar. Är det open world? Vänta, jag måste pilla in snusen också. Ja, jag menar inte. Jag saknar när vi var poliser och kunde gå ut och knacka på dörrar. Ja. Hej! Hej, over here! Nej, jag är bakom dig. Jaha, det är lampa som paj. Det är lite glitchigt när man går och sådär bara, men... Inte för mig. Alltså, vad ska man göra då? Vi går ner här. Nej, där är det inte. It's not wise to go further. Okej. Okay. Då går vi inte dit. Nej, det är långsamt att gå där. Vad sjukt. Oh, jävlar vad snabb man är. Om man sprintar, ja. Jag får en känsla av att man inte ska vara dålig i magen om man ska titta och spela detta. Nej, så ska man... inte ha sina favoritkalsonger på sig heller. Huh. Det bara går då. Här är det någon pajategel. Här kan vi gå in. Nej, jag tror inte. Okej. Okay. Känns som jag har varit här. Ja. Ska vi springer bara, kom. Ja. Vilket konstigt springljud. Ska vi inte... Okej. Okay. Här kan vi gå in. Konstigt det ser ut när du springer. Ja, men här är jag. Här kan man vara. Jag vet inte ens vad det är för mål. Oh, här står det några grejer. Mithrim, Xenosaga, Superfabs wrote this. I love you, Maud. Och så den där smiling med näsan. Fy fan. Den jävla driven main som har varit här. Vänta, du. Det står någon där inne! Jag kollar controller. Vart är du? Vad sa jag? Jag är på samma ställe där vi var innan. Det står någon inne i... Vart är du, Kalle? Här, du, här jag blinkar. Kolla in där, det står någon jävel där inne. Jag är fan. Går du få gå in och prata med honom? Oh, shit. Save zone, other playing... Kom on, det är story. Game saved. Ja, men kom, vi kollar vad man vill. And who are you, frågan. Kom och tryck på E på han. E? Men jag ser också texten. Okej. Okay. Next stod det. Next. Så exit. Ja, och så står det next till höger också. Ja, där ja. Excuse, vänta. Both you are lost. Nowhere, yes. Well, which is... Åh, nej! Oj. Du hoppar för snabbt, ju. Ja, men okej, du får hoppa. We're home, my home, your home, our home. Va? Nej, det är delay på den. Or you just don't remember it. Where is everyone? Är det du som är David? Jag vet inte. Why sleeping, of course. Shh. Fy fan! Jag vill inte klicka next igen, det kommer hända någonting. What? Look, just tell us how to get out of here. Varför kameran är så jävla laggig? Jag vet faktiskt inte. Bör den inte vara? Birds of a feather flock together, and so will pigs and swine. Rats and mice will have the choice,
so will I have mine. Det rimmade ju. Ja. Läskigt. Swine of mine. Babe, let's go. Ja, this guy is nuts. Jag är det. Fan, jag har din Gary för. Ja. Play a game with me. Nej, men usch! Wait, what kind of game? Answer my riddles and I shall tell you. Oh, jävlar, jag måste svara på den. Ja. Okay. Enter, power, answer. Okay, and power enough to smash ships and crush roofs, yet it still must fear the sun. What is it? Fear the sun? Är det en vampire? Nej. Enter answer. Jag skriver vampire nu. Nej, nej, nej. Vampire. Respond. Nope. Det var fel. Men man ska också skriva tills det blir rätt. Chatten, hjälp oss. Power enough to smash ships and crush roofs. Är det moon? Nej, jag provade moon. Det var inte det. Du får ju säga det då. Ja, förlåt. Du och dina krokisar. Vad skriver du för några? Crush roofs. Alltså det är ju någonting med att de måste vara rädd för solen. Ice kanske. Jag provar ice. Ah. Oh, very good. Ooh. What about this one? I was carried into a dark room and set on fire. I wept and then my head was cut off. Cut off. Am I? Man är en a candle. Ooh, jag klarade det. Jävlar, du var grym på det här då. Ja. There is an ancient invention still used in some parts of the world today that allows people to see through walls. Det är Windows. Och this is aimbot. Nej, wall hack. Wall hack, nej, det är Windows. Var det? Ja, det var det. Perhaps we can be friends after all. So what is this game? So, what is this game? Inte som Musse Pig. Do you find my favorite toy? I lost it some time ago. And I'm not been myself without it. My compass. The pretty bird took it. Okay. En fågel. En vacker pretty bird. Du behöver inte ens klicka next. Du vet vad han ska säga ändå. Läs högt när det är Cyrus och David så läser jag Jane. It lives with a hoarder in the apartment complex. Find my compass and return it to me. And maybe I'll help you. I don't know. All right. Fan, vi har pratat för dig, Kalle. Har du tänkt på det? Ja, men fan, jag säger ingenting. Du som kvinna har ingen dialog. Be careful. Don't disturb the sleepers. I haven't blinked during this whole conversation. Oh, fy fan. Achievement unlocked. You found Cyrus. Vilket skägg du fick. Jag har alltid haft det, babe. Pixligt skägg. Babe. Kolla när man flashar på honom. Han bara, huh? Han är ju en jävla drone, alltså. Come, babe. Lösa några gåtor, sen kan man bli vänner. Tänk om det var så IRL. Det kan vara så IRL. Game saved när man lämnar det. Huh? En pansarvagn. Han sa väl att det var något i apartment. Det var här jag parkerade, alltså. Jag glömde bort det innan. Ja, fult att parkera. Däcken är helt skeva. Okej. Okay. Det är ju svårt att veta vart man ska. Vill du ha min jacka, babe? Jag tycker det är kallt. Det blåser. Du har ingen jacka, det är bara en tisha. Och sen en wife beater tisha. Vi springer hit då. Hörru! Okay. Det var något som har kollat. Hörru! Här inne. In i huset där. Babe. Kom, de är i de här apartmentsen. Jag ser att tvn är på där. Ja, okej. Okay. Det är öppet. Vi ska hämta en kompass. Mm, kråkarna har den. Kråkarna! Det är året av feminism, så du får gå först. Ah! Holy shit! Jag går inte in där! Va? Såg du eller? Gå in till vänster och kolla rakt fram. Gå in till vänster och kolla rakt fram. Det kommer ju eller? Oj. Oh, don't disturb it! Det går omkring där inne, kolla! Det kommer ut nu! Det kommer ut!
fan. Den står ju i dörröppningen. Jag tror vi ska in där alltså. Vi ska in där. Den kommer nu, ser du? Ja, jag ser. Det är en mannequin alltså. Nej, han går in igen. Ska man smyga eller? Det går inte att smyga. Det är bara den dörren som är öppen, så det är dit man ska. Vi ska in där. Danny, jag tror vi måste upp på övervåningen och rusha förbi den bara. Vi vet att han inte tog övervåningen nu då. Det vet jag inte. Ah, okej, det var skuggan av mig. Shit, det låter som att den är i mig alltså. Jag vågar inte. Danny, jag vågar inte. Det går inte att se båda rummen samtidigt. Det finns ingen övervåning. Jo, här är trappen ju. Okej, jag är med dig. Du tar nästa rum, alltså jag skiter på mig. Jag går upp för trappan nu alltså. Jag ser det, jag är bakom dig. Kappa! Hur bra. Åh, jag hittar en note, du hinner inte läsa den här nu. Det står mycket här alltså. Kan du plocka upp den? Nej. Men man kan ju... How am I supposed to... Ska jag läsa den? How am I supposed to pay the landlord if he's pissed? I can't do that. Not after... It's probably what I deserve. I should have gotten my engine fixed when I had a chance, but I needed the money for bills. I'm on the verge of going into more debt, and I can't let that happen. Never again. Maybe I'll wake up early and sleep out the window. This isn't considered trespassing, right? I don't have any other options. I would have gone to a motel, but there doesn't seem to be one in the area. I need to stop stressing myself out. The residents seemed fine with it. They even left fresh sheets in my room. Now I can cover those disgusting stains. And now I will become... Åh, vad gör du för... Åh, gud, jag trodde du hängde från taket först. Du står så jävla creepy. Kolla hur du stod. Jag ska visa. Så här då. När jag vände mig om. Och bara... Kom nu, ja. Ja, gå först. Du går först. Nej, men jag gick först. Men den kommer ju vara här inne, Danne. Jag hör ju den. Vart annat rum? Spring! Nej! You have turned into resident. Oh my god, va? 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 Var det meningen? Residents? Vi bor här nu. Nej, va? Det börjar om. Oh my god. Holy Hela fan, spelet. Vet inte, vi går ut och ser vad som händer. Nej, ja, vi är här. With the old man. Mm. Okej. Fan, jag tyckte vi sprang iväg från den ju. Men vi springer väl dit igen då, eller? Vi ska bara hitta hans kompass och dra, alltså. Ja, rusch upp då. Fan, man kan inte sprinta länge som helst. Märkte du det? Ja. Okej. Fy fan, vad äcklig den var. Okej, den står där i början. Nej, det är en skyltdock alltså. Aha. Nu rör den sig inte. Inte om man tittar på den, tror jag. Kanske. Men förra gången så gick den ju. Okej, jag går fram till den. Gör det. Eller? Ah! Nej, skärp dig. Fy fan, vad äcklig den är. Okej, titta bara på den här tiden. Fy, måste den stå så där? Titta bara på den här tiden. Och så upp för trappan när vi tittar på den. Men det går ju inte att gå upp, den är ju här. Jo. Sista rummet. Du kommer börja gå. Vart var den här monstret då? I sista rummet väl? Du tror att det är en till, det tror inte jag. Jo, jag tror det. Tror du var den eller? Ja, det är samma. Fan, handsvett och grejer nu. Oh! Nej, skärp dig. Är den där? En lapp. En lapp till. Åh, vad händer? Jag släckte. I'm stuck here. Vad stod det? Okej. Jag vet inte, skit i det. Kom. Ja. En trappa till, Kalle. Okej. Okay. Yeah! Nej! Spring! Vi hinner ut. Den är inte efter dig. Den kommer från andra hållet också, Kalle. Va? Men det är ingen här, det är ingenting här ju. Det kommer den från andra hållet så. Åh, ah! den kommer där nerifrån. Oh my god, den springer. Oh, ut. Hur
Spring ut! Ja, jag dog. Va? Åh. Fan vad äckligt. Holy shit. Man går ju inte snabbt. Tänk om den här lever nu också. Nu är den inte ens där, Danne. Både kanske du uppe, ja. Är det så här random generate? Vad heter det? Nej, jag tror båda är här uppe. Okej, jag går först nu då. Och vi ska upp, hur många trappor då? Vad fan, 4 trappor eller något? Vi ska högst upp. Man hör en kurra. Kompassen. Åh, nej, nej, nej! Oh! Fuck, det var ju det rummet! Det där var någonting annat. Åh, oh, herregud, Daniel. Det där var inte skyltdockan. Nej, det där var det där monstret ju. Alltså det är 1, 2, 3, det är fjärde våningen är ju toppen. Åh, oh, du dog ju direkt nu. Vad hände? Det var ju någon där inne i vardagsrummet. Kolla in i fönstret nu om den är där. Skyltdockan först. Förra gången stod den direkt in till vänster och dödade dig. Jaha. Jag ser den inte i alla fall. Då kör vi. Om lys man på stört så kanske det är lugnt. Ja. Där står den ju! Ja, det är lugnt. Jag lyser på den. Det är lugnt. Okej. Den rörde sig förra gången i alla fall. Men grejen är kvar. Nu måste jag... Okej, Kalle. Jag kollar på den. Okej. Lova. Jag lovar. Men jag vill se vad du gör också. Jag springer upp. jag blev fan helt mindfuckad av att bara lysa på den. Kalle, kom. Kalle, kom. Jag lyser på den. Det är lugnt. Kom, Kalle, fort! Jag vet inte vart det är. Oh, den rör sig, va? Ja, men jag lyser på den. Det är lugnt. Kom då. Ah, den är god! Där uppe en, där uppe. Oh my god, den har ju rört på sig, Danne. Nu springer jag upp, alltså. Högst upp. Nu kör vi. Jag springer också, jag springer också. No surrender, Kalle. Yes, yes, jag är bakom dig, jag springer. Oh! Jag vet inte hur man ska göra det här, alltså. Första questet. Så länge man lyser på den står den stilla. Ja. Den andra kanske man inte ska lysa på. Den kanske bara ser det om det är släckt. Eller om nej, det är... Nej. Alltså jag bara sprang fram den andra, alltså han stod bara där och rushade mot mig. Nu är den inte ens här. Den kommer vara här på alla fall. Lys alltid på den vita, alltså. Inte där. Kom nästa rum. Den kommer vara där inne. Åh, i trappen! Den kom ner springandes. Fan vad sjukt, alltså. Ja. Den andra grejen kommer jag vara kan, nu måste jag gå och lysa på den här ju. Men jag lyser också på den. Kan, nu får du gå först, alltså. Okej, du lyser på den. Japp. Yep. Jag vill inte riktigt. Shh, nu blir det knäpptyst. Okej, jag kollar runt hörnen nu. Mm, lyser bakom. Okej, sista trappen. Tror jag att det är. Spring! Fort! Ut! Nej. Jag tror inte jag jagar oss längre. Fan, är mannekinen? Jag vet inte. Ska vi upp igen där? Ja, vi måste upp igen. Jag lyser bakom. Den är ju försvunnit. Alltså jag har sån panik när jag darrar i vänsterhanden. Jag vågar inte kolla runt det här hörnet, alltså. Det kommer vara här nu. Nej, den är borta. Undrar om den här noten är något tips. Jag läser den nu. Ja. Jag lyser bakom. I'm stuck here until my car is fixed and I can't find a mechanic. Never mind that, I'm absolutely starving. There's a general store on the corner, but it's never stocked with food. Does the store run out that quickly? I actually waited around for somebody to show up, though no one ever did. I tried breaking into the storeroom, but some foul odor was leaking out. At least it made me lose my appetite. Okej. Okay. Okej. Gud, min lampa skrämmer mig. Nu alltså. Måste vi upp, Kalle. Ja, jag kollar upp nu. Det är ingenting. Men den är runt hörnen nu på sista trappen. Om jag säger spring så springer vi, okej? Okay. Spring! Samma ställe var den på. Den kommer inte. Okej, bra. Nu kommer den! Oh, vad läskig jag var! Okej, okay, kan stanna här. Du vet, det är såhär, ska man prova att släcka liksom? Ska vi lura ner honom? Min syrra ringde mig. Hans ögon lös. Jag kom upp igen, Kalle. Testa du gå upp då, jag vet inte. Kom
med samma sak. Så jag börjar bli bra på det här. Okej, jag går in med mörkt. Utan lampa nu. Mm. Nej, det är, jag vågar inte ens det alltså. Kör nu. Vi hör om han blir arg. Han ser inte mig nu. Jag ser hans ögon. Ja, men jag står och lyser och väntar på den här vita jäveln. Jag gick in i ett rum, men där lyser en lampa. Jag borde inte vara här. Menar du att jag ska gå förbi honom där? Jag släcker också, eller? Åh, fy fan vad äckligt! Nej, jag vill inte! Han kommer ju se mig, jag kommer ju nudda honom! Här är kråkan! Åh, nej, jag tände! Den flög ut genom fönstret, Anne. Kalle, ska jag släcka och komma upp, eller? Nej. Kolla vart den där mannequinen är, jag sa. Jag kom ner igen. Jag bara väntar om det lyst på... Men den flög ut genom fönstret, kråkan, alltså. Okej, vi går ner. Ja, bra. Han tog ju kompassen och flög. Så. Ja. Eller så var kompassen där uppe fortfarande. Jag måste kolla igen. Det är... Är det något av det där är kompass? Det är någon tavla här. Men Kalle, nu... Om det var en fågel, jag såg han satt där och så tog han någonting. So much meow. Kom, nu går vi. Ja, vi går. Okej, okay, let's move. Rör dig. Du står ju bara still. Nu kan det vara saker ute på gatan också. Ska vi gå till Save Checkpoint? Vi går till Cyrus. Mm. Men vadå, jag fick inte kompassen. Nej, för fågeln tog den. Vi kanske hittar någonting ute. Ja. Annars kan vi... Där igen. Och annars så kan vi säga att fågeln... Kan vi säga till Cyrus? Ja, alltså jag är ledsen. Den flög. Vad ska jag göra? Det kommer ju anlockat någon annanstans nu. Okej, vi går till Cyrus. Nu ska vi hitta en fågel. Cyrus kanske har några knep. Ja. Game saved. Hurry up. Ja. Vi ska hitta fågeln då. Exakt. Men vi måste ha tänd lampa på den andra. Ja, han står här. Jag kan stå och kolla på den här. Så får du gå upp nu, den här gången. Med släcklampa bara. Med släcklampa. Kolla i alla rum. Alla rum? Kanske mer intressant om jag har gått upp. Alla våningar. Vad händer om jag släcker nu? Oh, alltså jag vill inte ens hålla händerna på musen. Den kommer röra sig ändå alltså. Nice ass. Faktiskt ganska tajt. Men det finns inte ens något. Är du uppe vid den? Är du vid den nu? Nej. Jaha, ska jag gå hela vägen upp? Du sa kolla alla rum. Nu försöker jag gå hela vägen upp. Jag vet inte om jag går rätt, gjorde jag. Tror jag kan springa? Ja, jag kunde. Ja, där är han. Kan man vara vid lampan då? Nej. Jo, jag gick in i det där rummet. Men jag vågade inte riktigt stå och kolla på fönsterkanten. För det var där kråkan flög ut, till vänster om det där monstret. Är du som tänder och släcker i lampan? Mm. Jag vet inte, Kalle. Ja, men annars får du komma ner igen. Så det var fotolan. Ja, det söndes och bara miau, miau. Find the compass, jag fick det, Kalle. Va? Oh, vad är det som låter nu då? Han dödade mig, jävla fan! Men vart låg den då? Den låg på skrivbordet åt vänster. Oh my god, men du gick i lampan eller? Nej, jag var ut och då tog jag mig. Men jag kanske sprang in i honom. Okej, kom och lys på den här. Oh! Hon gör ljud ändå alltså. Du lyser på henne, va? Ja, absolut. Okej. Så går jag upp. Have fun. In i dimman. Alltså jag tycker fortfarande är läskigt, även fast jag vet att han inte rör mig nu. Man ser ingenting alltså. Syns det något på streamen då? När det är mörkt, vet du. Oh. Man ser ju vid fönstren och sånt. Ja, det är det enda som syns. Sen är det bara rök. Alltså jag... Nej, jag skulle skicka det upp dig igen. Det är fortfarande lika vidrigt där. Det står han och... Alltså Kalle ser ingenting heller, som ni vet. Man ser bara när man är vid fönstren typ. Där är kråkan, nu flyger den ut ju.
Ja, och då går vi vänster. Plöj in i hörnet. Men det lyser i hörnet, jag kan inte gå där ju. Men nej, men det, jag gick dit och då funkar det. Så, ja, nu ska du ta dig nedåt på vänster, utan att dö. Ja, jag springer nu. Nice. Jag fick den! Den är Akobassen! Ut huset! Är du ute? Nej. Här är jag. Backa ut nu. Eller jag kollar framåt så ingen står i dörröppningen här. Okej, custom klar. Åh, det kommer efter dig! Fy fan vad vidrig. Kolla bakom mig snälla, om du ska vara först. Åh, bakom dig! Det kom utstormande, Stanne! Du måste lysa på den här, jag går vidare. Holy shit, de har kommit ut springer stans. Det kan vara bakom stridstanken överallt nu. Inte Cyrus. Den går där borta. I'm in. Fan alltså. Oj, oj. Rambling about something. Okej. Okay. Cyrus! Back again so soon? I didn't even need that conference. Om man säger det alltså. Kys. Well, give it here. Oh, I hope you caused the pretty bird great misfortune. Det vet jag. Oh, my compass, just as I remember it. Thank you. Now, I'll never lose my way. Jag står ju bara ändå. Vad stod det? Tell us how... To get out of here. I shall, but I should mention the others first. Klickar du next eller klickar bara jag next? Bara du. The others? A couple ran through here just like you. They were in a ginormous rush and had no time for my games. They went into the park despite my warnings. Would be a shame if something happened to them. Fetch them for me. They deserve a second chance. The park. Which way to the park? This way and that. If you're sharp, the way will clear. What can I bring back the dead? Make us cry, make us laugh, make us young, born in an instant, yet last a lifetime. What is it? Oh my god. A picture. Den ville bara ha en kram. Nej, det var inte det. Skyltdockan. What king? Nej. Jag tror att det är en cat. Var det rätt? Hallå? Var det? Nej. Memories, kanske. Det var rätt, Kalle. Oh my, du är ju sjuk, alltså. What flies forever rests Bard never. Mercy. Nej. Wind. Ja, wind var det. Alltså, vad fan. Herregud. What goes through a door but never goes in and never comes out. Det är också an wind. Invitation. Fått massa snaps på mig när jag spelar skräckspel. Här är snap från när jag kollar på snap. Fan vad obehaglig alltså. Thresh hooks. Alltså sluta. What goes through a door but never goes in and never comes out. A door. Something you put through a door. Ah, key. Fuck! Var det inte key? A key, nej. De som övernattar hos Fritz. Alltså, keyhole. Mina Fritzel. Det var keyhole, Kalle. Alltså, hur kan du vara så galen på gåtor? Är det din uppväxt eller? Too easy, you're fun to play with. Det var bara through a door, så. A man in the wilderness asked this of me. How many strawberries grow in the sea? I answered him as I thought good. As many red herrings as swim in the wood. Mot parken då? Yep, to the park. Keyhole går inte genom en dörr. What? Jo, den går ju från... Det är hål på ena sidan och hål på andra sidan.
Men parken, det var ju där vi var ett tag. Vi var ju i en park. Vi måste akta oss. Ja, just det. Stäng inte av lampan, vad gör du? Här är väl parken. Ja. Min lampa vill inte av. Nej, okej. Okay. Åh! Oh! Va? Skärp dig! Det var min telefon. Fy fan. Men hur stort spelet är alltså. Jävligt snyggt. Oh, ja. Maxat. Fan, låt mig ta en klunk. Det lyser någonting där borta. Ögon, vid trädet där längst bort. Ser du? Det kanske är fler lampor bara. Nu låter någonting. Åh, oh, jävlar vad många de är. Nej, där är en. Åh, oh, kolla så fort jag släckte så sprang den mot dig. Den springer inte mot mig. Ah! Vad kul. Ja, där är det till. Kalle, där borta är en stor så vi måste ha släckt där, okej? Okay? Hur ska vi ha släckt där och tänt här? Vet inte. Vi måste ju ta helikoptern, ser du den? Nej. Jaha, jo men där nere är en stor. Men lys på den här så springer jag dit. Helikoptern? Okej, okay, hämtar du den då? Ja, jag hämtar helikoptern och plockar upp dig. Mm, nice. Men här är ännu fler såna. Vita. Jag går bredvid den här nu. Nu kan ta mig upp till helikoptern. Ni är kompisar i mörkret. Det går inte att ta sig upp. Här går en sån mot mig. Ja, du kan komma hit alltså. Nej, för jag har en vit här jag måste lysa på. Men det kommer massa zombies på väg hit ju. Ja. Stora, alltså vad är zombies för något? Det är de här som rör sig. Det där är skyltdocka och zombie, okej? Okay. Ja. Vänta, den man här kan, man kan gå här. Kom och lys på den här då först, för jag vågar inte sluta. Och där är också en sån här. Holy shit. Det är så långt bort från den. Jag är bredvid dig. Vi går bara förbi han. Over here. Ja, kom mot lamporna här borta. Jag springer. Lys nu. Vad är det nere här då? Mysterious hole. Ja. Vi följer lamporna här då. Där är en sån där. Mm. Då måste du kolla åt andra håll. Okej. Okay. Oh! Den borde inte kunna gå där vid lyktstolpen eller? Kolla, den kommer gåendes mot mig. Ja, jag ser det. Så fort jag vänder dem. Här borta är en stor, Kalle. Men nu ser ni inte mig längre. Jag släcker nu. Ja, jag också. Oh, det var något mer. Låt mig springa. Gå över bron, över bron. Åh, vad är det där? Åh, vad är det där? Vad är det? Oh my god, vad är det ens? Spring. Åh, den jagar dig! Du måste lysa på den. Det är dig den jagar. Vad där? Den är på mig bara. Vart är du, Danne? Va? Jag får inte stå still när den jagar mig. Vad fan var det där? Hur stoppar man en sån här hoppande grej? Det går ju inte. Vi smyger runt till höger här nu. Mm-hmm. Genväg här. Ja, nu är vi luriga. Där är en stor. Ja, men det är bara ja, släckt. Men tänd inte då. Det kommer döda mig då. Kolla, hennes huvud pulserar. Ögonen, ja. Vad händer om jag nuddar den? Tror jag dör då? Nej. Jag tror att det är designat så. Spelet. Nu springer upp för den här backen. Usch. Den bara hatar ficklampor, den där. Jag kollar framåt. Jag kollar bakåt. Där är den där som kryper på alla fyra. Den är där uppe på kullen. Tänd inte lampan då. Nej. Den kommer ändå. Nej, den hoppar iväg. Grodan. Nu kommer den eller? Oh no! Jag tände lampan. My bad. Smart. Åh! Oh!
Jag fattar inte vad tekniken med den är. Ny fiende. Vad heter den då? Vi måste ge den ett namn. Alltså inte Hoppan. Steffe eller något sånt där, utan Grodan eller? Ja, man ger den ett snällt namn så blir det inte lika läskigt. Jag kallar den för Hopparn. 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 Med stort N. Det var inte jag ens beredd på. Jag tar den här genvägen igen. Går jag rätt eller? Ja. Tror du är rätt. Släck lampjäveln nu. Det är du som tänder. Nej. Det är inte mitt fel. Det är du som tänder. Men nu vi ska ta oss till helikoptern där. Oh, gud. Så hålet. Fan vad djupt det är. Jag kan stå här va? Han dödade inte mig ändå. Nej, jag tror inte det. Tänk på att det var en sån här som man behöver lysa på här framme. Står där. Nej. Jo. Men den vaknar när man går framför den. Okej, då går vi. Nu sniker jag här uppe. Släck nu. Oj, oh, det är du som kommer springa dess, för fan. Jag kommer hoppa igen. Ja, jag bara springer. Spring då. Nu är den efter mig. Oh shit! Nej, det är en där som måste lysa på det där. Ja, man måste lysa på den som är vid bron. Mm, då vet vi det. Ja. Jag hade aldrig gått i den här parken i verkligheten alltså. Glöm det. Ja. Så här dimmigt. Inte ens tre på dagen hade jag gått här. Jag kan inte sprinta nu. Jag måste vila upp staminan. Det kommer någon efter dig. Bakom dig, Kalle. Du vet, han där läska där. Nu kommer han mot dig. Men han är inte så snabb. Han är inte så snabb. Nu var han snabb! Oh shit, vad gör han? Nej, jag dör, Kalle, sorry. Nej. Oh! Bort mig. Ja, han tappar bort så fort man släcker. Men här framme är han man ska lysa på. Ja, men nu har du ju lurat bort den ena. Och hopparen. Jag kan inte springa, jag kan inte springa. Jag springer. Han är efter mig ju. Där är stenen. Det är något vid tältet, det här är ju couple. Där, where are they? Den är ju fortfarande på mig. Ska jag läsa lappen? Ah, nice, va? Men jag den dör på något sätt. Ja, men alltså den bara bla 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 bla. Så är den där tills man dör. Nej. Jag hör fotsteg. Jag vet inte hur vi ska... Här sitter hon på tjottan och läser tidningen. Här har vi Carl Alfred. Han levde på 1400-talet. Jag gissar på honom bara. Han är känd för känd brevskrivare. Han skrev ett brev, den han håller där. Det postades och kom aldrig fram. Lys inte på hoppan, nu går vi. Lys inte? Jag vet inte, men vi provar det. Jag ser inte oss där. Jag tror att man inte ska gå över lyktstolparna, så ser ni inte än. Så kanske. Eller hur? Så kanske. Jag tror fan det är så. Så om vi går i mörkret här så kommer den inte. Och var beredd nu om den är... Nej. Men vad gör du? Den såg oss aldrig nu. Nej. Att den kan fortfarande komma ner hoppande så här. Jag tror att det är en. Det är en docka bakom tältet där nu, ser du. Nej. Okej, okay, jag läser. Ja, läs. Högläs. Nej. Jag lyser på den här så länge. Du kan Mark läsa. Mark and I were hiking back to the campground when we noticed a herd of deer. They were grazing in a clearing, and Mark really wanted a picture. I did too. We ventured off the path to snap a picture of them, but as soon as we turned around, the path vanished. We trekked back the way we came, and still couldn't find it. I don't understand how we could have lost the trail. We literally only walked a few feet away. I insisted that we stay put and call for help, but Mark argued that he knew where to go. We were wandering the woods for hours and hours, walking in complete circles. We would have called for help, but neither of us had reception. Both of us were exhausted, our bodies cramping and threatening to give out. We were on the verge of giving up when we discovered the town. We were saved. We were saved? We sprinted down a slope in our excitement and skirted past some of the thickest mist that I have ever seen. By the time we reached the town, night had fallen.
It was bizarre. The town appeared abandoned. None of the lights were on, so we broke out our flashlights. There was nobody driving on the streets or walking home. None of the business seemed to be open either. We tried to find a police station when we stumbled upon a man in full body armor. What? We assumed that he was an officer. So they would. But we were so wrong. Okay, then also this police. Guy was a raving lunatic. When we found him, he was carrying on a full-blown conversation with himself. And he snapped at us for interrupting him. We asked him for directions, but he started spouting riddles and more nonsense. I was afraid that he might attack us. I pulled Mark away and we continued to explore the town. We never found a police station or a motel, so we went to the local park instead. I will never understand the weather though. By the time we set up camp, we could see our breath. It's the middle of summer. Fan vad mycket det är alltså. Mark just came back from collecting some firewood. Hopefully it's not illegal to build fires in the park. But we are freezing our asses off. I just wish Mark never mentioned the statue. It's unnerving me. It's staring at us right now. Right now? I never even noticed it before. Those curled horns, sharp teeth, and cold eyes. Who would build that in a public park? I sat by the fire for a little while. Mark demands that we keep watch. I'm not sure for what. I think he's terrified of that freak from earlier, but won't admit it. Doesn't matter. I'm going to sleep. I just woke up. Nej, jag ser en dagboken. And it's morning now. Mark is gone. I hope that he went to find help. I'm putting the remaining coals out. I guess I'll wait until he returns. Weird. I don't see that statue anymore. Nu är det slut. Okej. Tänk om det hade hänt något precis när du läste klart. Hur hade de vetat om det? Nu måste jag backa från den här grejen. Vem var det? Spindeln. Det är spindeln. Han är på mig. Gå inte där det är ljus då. Jag har ingen val. Han är på mig nu. Ah, lys på den där grejen! Du jagar dem en sån här... Åh, jag vände mig om han var på mig. Jag bara vänta. Den är här. Den kom ju till mig ändå. Den är bakom mig. Spring över bron nu. Spring, jag är bakom dig. Oh! Saved! Hur gör jag? Hur gör jag? Säg jag ska göra. Ah! Va? Va fan? Man blir jagad av en som man måste lysa på, en som man inte får lysa på, en som inte fan man blir av med. Jag kanske är snabbare än dig för att jag är man. Wow. Kanske. Det får man inte säga. Här är en maskros. Då går vi. Vågar inte släcka nu. Vänder den sig nyss? Då kommer den snart komma över bron, ju. Okej, spring nu då. Mörkret, mörkret. Jag är med dig. Det går inte upp här, ju. Vi måste ner. Den är bakom dig, den här jagande. Och jag kan inte springa längre. Den är borta, eller? Ja, men nästa tyngd kommer här. Den här vägen har vi inte gått på innan. Har vi inte det? Jo. Nej. Jo, det här är det här hålet i början. Okej, ja. Okej. Dö inte på någon sån här skitstaty nu bara. Jag tror inte. Varför går du emot honom? Oh shit, den kommer inte jag kunna lysa på ju. Kom, Kalle. Ja, men vadå kom? Ja, du vet att vi brukar ta genvägen. Hur långt oh är du shit, ja, men det går inte att gå där ju. Vi måste få en annan... Jaha, hur kom du upp där då? Jag vet inte. Ja, oh, nice. Jag är på väg. Men går du upp i det här hörnet då? Nej. Eller? På sidan. Nej. Oj. Men man får inte nudda dem där, vet du. Nej. Jag går tillbaka nu, mot den här gropen. Det är en sån docka där, jag tror vi kan springa förbi den. Springer ut nu, jag springer upp nu. Ett, två. Jag ska blinka på den om den kommer. Jag med.
Men den kollar inte åt vårt håll och tror den missar oss. Jo, det gör visst det. Okej, jag hinner upp. Det är en till här någonstans. De kan fortfarande komma från husen och sånt. Vart är fan är Cyrus? Vänster, va? Mm. Kolla från dörrarna och sånt nu. Palla inte dö på en sån här. Cyrus! Hola, Rexy. Oh. More riddles, maybe. Oh. Thank goodness you returned. I forgot to tell you something. Pay close attention to the billboards scattered around town. Our local celebrity has vanished, and we dreadfully miss her. Please keep an eye out for her, or two. So what about our friends at the park? Did you find them? Men, oh. Oh dear, and I just used all the billboards too. They're not gone! They're here somewhere. Somewhere, yes. But don't you worry. They'll turn up sooner or later. They always do. Later. Kan inte läsa varannat ord. Hurry! Nej. Up. Jag är i köket. Okay. Until then, let's continue our game. Hands she has, but does not hold. Teeth she has, but does not bite. Feet she has, but they are cold. Eyes she has, but without sight. Who is she? Det är en gåta alltså. Okej, så det är någonting som händer som inte kan hålla någonting. Så det är alltså fake händer. Ja, tänder som inte vet. Så det är fake tänder. Kalla fötter. Så det är fake fötter. Ögon som inte ser något. En docka, kanske? Hey! Oh my, du är sjuk alltså. I am a box that holds keys without locks. Yet they can unlock your soul. And a cask. Vad heter det? Kasken. Vad heter det? En likkista. Casket. Skriver du det? Ja. Det är jag du skriver då, Tig. Jag skriver casket. Nej. Death. Musik. Unlock your soul. Typ. Gitarr. Nej, det är inga. Piano. Kanske. Ja, det var det piano? I make you weak at the worst of all times. I keep you safe. I keep you fine. I make your hands sweat and your heart grow cold. I visit the weak, but seldom the bold. What am I? Ska testa skriva. Mugg Bambi, hela grejen var att det var när jag själv sa unleash your soul! Så tänkte, vad heter det? Immunförsvar. Vad heter sånt? Fear. Immunsystem. Fear. Ja, det var det. Oh, nice, Lizzie. Thank you, Google. Color me impressed. I'll tell you what, I misplaced the key to the city. Bara en nyckel som låser upp staden. And I'm tired of searching for it. I haven't checked the building near the city entrance yet. If you find it, I'll let you use it. You promise? Now it's a promise. I remember them this time. The tall one had brown hair and blue eyes. Or was it blonde hair and green eyes? No. Flyers won't be necessary. They're here. They're here. Okej. Okay. Vi går till... Vart är entrén till staden? Det ska ju vara något nytt hus. Oj. Scary gåtor. Hello, Josefine. Det är entrén är väl vid den där rökiga tunnelbanan. Ska vi gå in i den här gränden? Chinatown. Det här är open world alltså, Danne. Här lyser det. Eller? Nej. Jag får inte gå där. Oh, där är något! Oh! Nej, vänta, skulle man inte lysa på. Tving, Daniel! Fy fan. De är överallt nu. Var tog du vägen, Danne? Jag sprang iväg. Ja. Till det där huset vi var i förut. Sätt den på 66,6 kronor. Nej. Vi går hit då. Ja, du är ju på väg hit. Jag tror inte det här är entrance of town.
Eller är det där huset som har rökit innan kanske? Kan vi gå in här nu? Ja, ja, jag kan gå in. Ooh, it's the house. Åh, jävlar vad stort det var. Neråt antar jag. Det var ett nytt ljud. Hörde du? Mm. Åh nej, det är såhär psykhem. Ska vi ner i kloakerna? Ja. Oh, oh lord. Fan alltså. Usch. Holy shit! Istället får real stå. Tack Lizzie, det verkar funka. Ja, fick du en sån där grej? Ja, jag tror jag skriker till här helt random. Oh my god. Hör du, är du skräckmusiken nu? Vart är du Kalle? Där borta. Jag blinkar på dig. Du kan morsekod va? That timing, ja precis ner i cellar door och så bara... Här, här Kalle. Här, jag hittade ett rum. Hur kom du in? Jag är på andra, jag gick runt. Ja, där. Hur kom du in? Hur kom du in där? Kolla hålet här. Vad snyggt att de har gjort så här flera nivåer ändå. Så man kan se ner. Måste kolla bakom oss också. Det är ju någonting där, eller? Nej. Fy fan, den här musiken alltså. Eller vad det är. Vänta, låt mig ta en klunk av bärsen. Hoppas du får en donation mitt under mid-klunk. Ja. Alltså jag går inte, jag kollar inte bakom den där väggen alltså. Glöm det, det är någon i duschen där. Nej. Det blir värre och värre ljud nu. Du måste kolla bakom dörren också. Jag har gjort det. Se, hitta mig nu då. Nej fan, jag kan inte gå in här. Kom Kalle. Sluta. Så får du inte hålla på. Åh, det här var obehagligt. Vad är ditt hus här nere? Oh my god, med zigzaggångar. Åh, men lugn. Det är typ lustiga huset ju. Alltså jag kollar bakom, det känns som någonting kommer komma bakom. Ett piano här brorsan. Ja, det är klart det är ett piano. Nej, det är inte piano. Fools don't deserve happiness. What? Objective complete. Oh, ja, det var det skuggan av mig. Hörde du ljudet av monster eller? Vi får väl gå ut tillbaka. Ja, det kommer sådana som man inte ska lysa på. Det går ju inte att se någonting då. Jag tror vi klarade questet. Vi kommer dö här. Oh! Vart är han? Åh, oh, det var ju som man skulle lysa! Ja. Och den här ska man inte lysa. Här ska man inte lysa. Jag springer nu, alltså. Se! Alltså, jag springer upp nu. Va, jag lyser på den! Ja, du dog. Eller om det var du. Nej, jag dog inte. Jag lös på henne. Det är du, noob. Nu fick jag inte quest completed ju. Där. Jag fick. Okej, gå med tent nu då. Så det är en du ska lysa på. Och ja, den första ska vi lysa på. Och sen i stora rummet så är det en. Och sen när man kommer till trappen, sista trappen uppåt. Mm. Då är det en som man ska lysa på igen. Gå och gå. Jag vill inte stå och sniffa. Han är inte kvar längre. Där jo, jag hör ju honom. Åh, det är en del man inte ska lysa på. Nej, det är en av varje! Oh my god, det går ju inte. Vart är du? Jag gick ner. Jag står kvar, jag låter han springa förbi mig. Hur sk- är du där uppe? Ja, han går förbi mig nu. Det är lugnt. Jag kommer dö. Ja, gud. Oh my god. Den har blockerat ju dörren. Fan vad OP. Så kan jag inte hålla på. Han stod ju i dörröppningen. Men rörde sig inte.